I höst kommer vi spela Sibelius andra symfoni. Det är ett stycke musik som speglar den skandinaviska sinnelaget, den skandinaviska naturen. Det är gran, det är granit, det är sjöar, ödsliga vidder, enslighet. Som lyssnare och musiker tycker jag det är fantastiskt att spela den här musiken. Som tuboist är det mer komplicerat. Sibelius skriver fantastiskt roliga individuella tubastämmer i hans första och andra symfoni. Därefter så slutar han att använda tuban. Det är ju tråkigt när han skriver så fina stämmer. Så det är lite märkligt. Samtidigt när man lyssnar på hans andra symfonier så är det väldigt påtagligt att han lyckas att skapa den här klangen som tuban tillför i de första och andra symfonierna. Den finns kvar i alla andra symfonier, även om det inte är någon tuba. Så han lyckas liksom att rationalisera bort tuban ur orkestern. Så det är lite nesligt, men jag är väldigt glad i hans musik ändå. Mm.